Då ska vi se på pseudokoden för Tyrants algoritm. Och den här Search Strongly Connected Component, den anropar funktionen för att hitta starkt sammankopplade komponenter för varje nod som den inte redan har hamnat i. Den börjar med att sätta djupet först nummer till 0, skapa en tom stack, sätta att ingen nod redan är besökt, och sen så går den igenom alla noderna i godtycklig ordning och anropar den här Strong Connect om det var en nod som inte var besökt. Vi har vår variabel DFNum från förra sidan, eller ja, som vi såg alldeles nyss. Vi sätter noden VS djupet först nummer till DFNum, dess loglink, samma sak, och att den är besökt. Och sen så pushar vi den på en stack och ökar DFNum. Sen så går vi igenom alla grannarna, precis som i en vanlig djupet först sökning. Är den inte besökt, då så anropar vi där rekursivt och väljer vår loglink till min för oss själva och den grannen vi just besökt. I det andra fallet, att W, den här grannen, redan hade blivit besökt, då är vi intresserade av den om två saker är uppfyllda. Dels att den har ett lägre djupet först nummer än oss själva, och att den fortfarande är kvar på stacken. I det förra exemplet så fanns inte det här behovet att den fortfarande var kvar på stacken, för det var den alltid. Men i nästa exempel så ska jag illustrera varför det här behövs också. I vilket fall som helst så sätter vi loglink till min för vår loglink och den här grannens djupet först nummer. Det är, när vi har besökt alla grannar så kollar vi om vi är root till en starkt sammankopplad komponent. Och det är vi om loglink är lika med djupet först numret. Så i så fall initierar vi en tom mängd, gör pop, får en nod W och lägger till den i den här strongly connected component. Och det håller vi på med ända tills vi hamnar där själva. Sen så behandlar vi den på så sätt som algoritmen i större sammanhanget behöver göra med den här. Då ska vi se det andra exemplet. Och det har vi här. Då så gör jag detta lite snabbare än det förra. Vi behöver vår stack fortfarande. Okej, då så sätter vi loglink och djupet först nummer på den. Vi säger att vi startar i den. Och så pushar vi nollan. Sen så kommer vi hit och den får det här då, och så pushar vi ettan. Sen så kan vi gå hit, så får den bli 2-2 och vi pushar den. 3-3. Och sen 4-4. Nu 5-5. Och då så pushar vi femman också. Nu så har vi hamnat här. Då pushar vi den också. Ja. Sådär. Och vart ska vi gå nu då? Jo. Vi kan ju börja med att titta på den. Då så ser vi att den här grannen W här då, den har ett lägre djupet först nummer än oss själva och den är fortfarande kvar på stacken. Ja, då är vi intresserade av den här. Och då sätter vi sexans loglink till dess djupet först nummer. Så då stryker vi den och sätter den där. Ja, har vi fler grannar? Jo, har vi en till. Trean, den har också lägre djupet först nummer än oss själva. Alltså det är inte lägre än det vi redan har hittat. Så att vi kommer inte att ändra på vår loglink på grund av detta. Trean är också kvar på stacken. Hur vet vi det? Jo, vi ser den där. Så har vi ingenting mer att besöka från sexan. Då kommer vi här
Och det, när vi gick från femman till sexan, så då var det ju en obesökt nod. Så då kommer vi att sätta femmans lowlink till min lowlink för femman och för sexan. Så då så stryker vi, alltså jag menar sätter två där. Just det, vi skulle också ha kollat när vi lämnade de här noderna om lowlink var lika med sig själv. Men för sexan är det ju inte det, och inte för femman heller, så vi poppar ingenting. Nu kom vi hit och då är det samma situation som för femman. Så att då så sätter vi dess lowlink till två. Trean, då kan vi fortsätta här och så går vi hit. Och då får vi ju ett nästa djupet först nummer, det blir den. Okej, okay. Och så fortsätter vi härifrån. Och då kommer vi till, eller rätt sagt, då ser vi att sexan, den finns kvar på stacken. Vi ska pusha sjuan också. Sexan finns kvar på stacken och då tar vi sjuans lowlink blir min av sexans djupet först nummer och vårt lowlink. Det hade gått lika bra att ta min av sexans lowlink, men alltså de kommer hamna i samma strong connected component i vilket fall som helst. Men vi ändrar den till 6. Okej, det hände inget, och just det. Sjuan har inte samma lowlink som djupet först nummer, utan vi låter den vara kvar på stacken. Okej, trean. Den kommer tillbaka därifrån. Och just det. När vi kom tillbaka från fyran så skulle vi ha uppdaterat den till två. Och då så uppdaterar vi, alltså jag menar då kollar vi om vi ska ändra på den lowlink som vi har hittat för trean eller inte. Och det ska vi inte på grund av den. Utan vi har redan två. Ha, då så kollar vi om lowlink och djupet först numret för trean är samma. Det var det inte, så vi gör just ingenting. Nu så kommer vi hit och ja, vi sätter min för den, men vi ändrar inte på den. Alltså vi kommer att skriva över den tvåan. Men det som vi ser nu, det är att tvåan är root till en strongly connected component. Så nu ska vi poppa massa saker. Det vill säga, då har vi hittat en ny strongly connected component som vi kallar nummer 0. Och då så gör vi pop. Och då hittar vi sjuan. Jag gör detta lite snabbare. Vi går ner allihopa. Jag kommer att sudda dem sen. 3 och 2. Så, då har vi strikt alla dem. Sådär. Ja, då så har vi hittat en strongly connected component. Och sen så går vi upp hit. Då fortsätter vi och då kommer vi till en ny nod som är 8. Och nu kommer det att bli intressant. Vi pushar 8. Och den kommer till den här noden 6 då. Och då nu så har den ju hittat en väg som är till en nod som har ett lägre nummer. Och nu kommer vi till hela kärnan i Tayas algoritm. För att ska 8 och 6 vara i samma strongly connected component? Nej, det ska de inte. För att det finns ingen väg från 6 till 8. Och då kan man ju fråga sig, hur kan vi veta det? Jo, om det hade funnits en väg från 6 till 8, då så hade djupet först sökningen fortsatt när från 6 till 8, och vi skulle inte ha behandlat färdigt 6, men eftersom vi har behandlat färdigt 6 så finns det ingen väg från 6 till 8. Okej, det betyder vi är inte intresserade av att uppdatera loadlink för 8, utan den får vara som den är och vi poppar den. Så den blir sin egen komponent. Sådär. Och sen så är det samma sak för ettan och ner hit.
Eftersom sexan redan har lämnat stacken och är färdigbehandlad och ligger i den här strongly connected component, så finns det ingen, alltså det finns en väg från ettan till sexan uppenbarligen, men det finns ingen väg från sexan till ettan. För i så fall skulle sexan ha haft två som lowlink. Okej, okay? Så vi stryker, ja, alltså ettan kommer hamna där och sen så stryker vi ettan och nollan kommer hamna där och så stryker vi nollan. Och så sätter vi ut två stycken nya, en där och en där. Så. Elegant. Av Robert Harry. Om ni i framtiden läser kursen optimerade kompilatorer så kommer ni att få en ännu mer raffinerad algoritm som bygger på djupet förstsökning, som handlar om dominans i en kontrollfördelningsgraf, också en riktad graf. Den la Robert Tarjan flera år på att utveckla. Ja. Men det får vi se senare i en annan kurs.